Håkan, det där är ingen bra idé. Låt honom vara. Snälla Håkan, lyssna på oss. För sent. Håkan! Det är bara en väg att fly. Alltid mot äventyr. Alltid mot äventyr. Vi kan inte hoppa därifrån, fattar ni väl? Men kan ni sluta störa? Kom ner därifrån, med en gång! Du har inga armpuffar på dig heller. Kom igen, poolen är en meter djup och jag har inte haft armpuffar på flera år. Jo. Va? Snackar du om, man har ju alltid armpuffar. Ja, då. Alltså, jag har inte haft det på flera år, jag lovar. Vet du vad, nu kommer ni ner därifrån och så ska jag fixa lite kvällsmackor och sen är det läggdags. Ja. Chop, chop. Var försiktig när ni går ner där nu. Vad blir det för mackor, älskling?